Tjena. Hej. Cool hat. Ja. Tjena, Quincy. Jonas. Ja, Quincy. Tja, Fredrik. Jonas. Hej. Hej, Nicky. Tjena. Jonas. Hur är läget? Det är bra. Hur är det själv? Jo, det är bra. Lite uppspelt. Ja. Lite så. Det är bra för energin. Det är bra att du söker ögonkontakt konstant. Eller? Ska jag nu fråga mig? Vad heter du? Jonas. Jonas Andersson. Yes. Hur kom du in på musik? Jag har alltid gillat att sjunga. Mm. Och, men så känner du att du har vad det tar för att vara idol? Ja, det känner jag. Med självkänslan och allt det? Ja, det har jag. Gör det? Ja. Okej, så vad tänkte du köra? Jag tänkte köra en egen låt. Okay. Ja, du skriver också. Ja, jag skriver lite. Ja, perfekt. Så, yes. Kan jag köra? Mm. Kör. My dad was a good man, but he had a great soul. Had a war with the world that he fighted at home. The family's wants and the bloody tears. He opened a bottle and then he disappears. My dad is the reason that I wrote this song. My dad is the reason why I became someone. Oh, father, I love you. Sweet wishes from your son. Okej. Kör en vers till. Jag tror inte det. Inte det. Det räcker. Ska vi rösta? Ja. Ja. Säger du? Jag säger nej. Jag säger nej. Jag säger också nej tyvärr. Tack. Ska jag ställa stolen eller ska den stå på? Du kan låta den stå. Ja. Tack. Tack så mycket. Hej.